Digital kompetens. Tema säkerhet och integritet. Bedrägeri på internet. Syftet. Syftet med lektionen är att utbilda dig om de olika typerna av internetbedrägerier, hur dessa bedrägerier genomförs och vilka åtgärder som kan vidtas för att skydda sig mot dem. De flesta som har en e-postadress har någon gång stött på falska e-postmeddelanden. Det finns mängder av olika bedragare som genom falska påståenden försöker lura till sig information, pengar eller vill sprida virus. De finns både på e-post och i andra digitala kanaler. Genom att bli mer medveten om den här typen av bedrägeri och hur du genomskådar det kan du vara trygg med att inte bli lurad. Exempel på bedrägerier. Nedan följer ett antal vanliga meddelanden som förekommer när det gäller bedrägeri på internet. Har du stött på någon av följande typer av meddelanden? Kundservice du har en obetald faktura. Ja. Nej. Administrator. Bekräfta dina inloggningsuppgifter. Företag AB. Vi behöver dina kortuppgifter. Tävla och vinn. Du kan vinna du har vunnit. Lisa vi är släkt, jag behöver låna pengar. Michael. Du kommer tjäna ett 0000. Vad kan hända? Orsaken till att någon försöker lura dig varierar. Nedan följer fem exempel på vad anledningarna till de falska meddelandena kan vara. Vanliga anledningar. Betalning. En del bedrägerier går ut på att få dig att köpa något. Det kan vara något som kanske inte finns eller något som aldrig kommer att skickas till dig. Personuppgifter. Vissa bedrägerier går ut på att försöka få dig att skicka personuppgifter som bedragarna sedan kan använda för att göra betalningar. Kortuppgifter. En del bedrägerier går ut på att försöka få dig lämna ut dina kortuppgifter, antingen direkt i meddelandet eller via en betalningstjänst där de kan spara och använda dina kortuppgifter. Överföring. Vissa bedrägerier går ut på att försöka få dig att investera eller överföra pengar till någon på falska premisser. Här kommer bedragarna aldrig över dina uppgifter utan får pengarna direkt av dig. Virus En del bedrägerier går inte ut på något annat än sabotage, ofta via ett e-postmeddelande eller en länk du blir uppmanad att klicka på. De är sällan ute efter vare sig uppgifter eller pengar, utan försöker sprida skadlig kod som orsakar problem på din dator. Vad ska man tänka på? Den enklaste metoden för att undvika denna typ av bedrägeri är att vara kritiskt inställd och alltid dubbelkolla källan av informationen. Tänk på följande. Avsändaren Företag AB till Lio Andersson 15 september 2017 Rubrik Ditt konto Innehållet Kolla vem meddelandet kommer ifrån Ofta kan du klicka på avsändaren för att se hela e-postadressen som meddelandet är skickat ifrån. Är det verkligen företagets riktiga webbadress efter snabel tecknet Företag AB 15 september 2017 Till Leo Andreasson Rubrik Ditt konto Hej! Vi har pengar som ska utbetalas till ditt konto. För att göra detta behöver vi dina uppgifter omgående. Vilket kortnummer vill du att vi betalar ut pengarna till? Klicka här eller skicka dina kortuppgifter genom att svara på mejlet. Vänliga hälsningar! Är innehållet välskrivet och begripligt? Finns det en logotyp på en sidfot som verkar trovärdig? Ser det ut som att e-postmeddelandet kommer från påstådd avsändare? Budskapet! Klicka här eller skicka dina kortuppgifter. Fundera över vad de ber om för uppgifter och om det verkligen är rimligt. Inga seriösa företag ber någonsin om känsliga uppgifter via e-post eller via en länk du ska klicka på. 15 september 2017 Till Lio Andreasson rubrik ämne Ditt konto Hej! Vi har pengar som ska utbetalas till ditt konto. För att göra detta behöver vi dina uppgifter omgående. Vilket kortnummer vill du att vi betalar ut pengarna till? Klicka här eller skicka dina kortuppgifter genom att svara på mejlet. Vänliga hälsningar! Istället för att klicka på en misstänkt länk för att se var den leder så kan det vara bra att gå till företagets hemsida och försöka hitta samma sida därifrån. Svara! Svara alla. Vidare befoga. Svara inte på meddelandet direkt utan vänd dig istället till en e-postadress på företagets hemsida eller ring företaget direkt och fråga om ärendet. Vad ska du göra om du blivit drabbad? Om du vet eller misstänker att du delat känsliga uppgifter till en tveksam källa är det viktigt att agera direkt. Det här kan du göra. Bestrid! Om du misstänker att du har blivit lurad är det viktigt att bestrida och begära tillbaka eventuella pengar, oavsett om du själv anser dig ha varit oförsiktig eller lätt lurad. Spärra kort! Om dina kortuppgifter spridits eller om du gjort ett köp på en misstänkt webbplats är det en god idom att så snabbt som möjligt spära ditt kort. Polisanmäl! Polisanmäl alltid alla typer av bedrägerier och misstänkta bedrägerier. Det är viktigt för statistik och möjlighet att ersättning, trots att det kanske inte alltid får effekt för dig personligen. Lås personnummer. Om du misstänker att någon kapat och använt ditt personnummer kan du kontakta de stora kreditupplysningsföretagen och be dem spärra ditt personnummer. Hemuppgift. Nämn två vanliga typer av internetbedrägerier. Varför är det viktigt att använda starka lösenord? Vad bör man göra om man tror att man har blivit utsatt för ett internetbedrägeri? Bra jobbat! Du har nu tagit samtliga steg i den här innehållsdelen. Vi hoppas att du känner att din digitala kunskap blivit starkare och att du får användning av kunskaperna. Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa video.